Då kör vi lite kort briefing. Kvällens avsnitt heter Civil oro. Och bakgrund och sånt där har ni ju haft en vecka på er att kolla. Jag har gjort en liten förändring i flightserna. Så att chef Lead Roxette är nu T2. Han verkade vilja... Han visade ledarskapsegenskaper förra veckan, så jag tyckte att det passade bra. Sen tyckte jag att Pagan och Skippy kan få vara Lead Rednecks eftersom de sitter i samma helikopter, och då kan den som är sitter i vänstersätet vara den som är Lead och så att säga... syssla med att hålla koll på flighten och på sig själva och navigera, medan den som sitter i högersätet fokuserar på flygning. Och på så sätt så slipper, men om man sätter någon av dem som flyger solo som lead, så måste de ju hålla på och kolla karta och sånt där medan de flyger, och det blir ju alltid lite mer komplext. Låter bra. Sen är det dagens uppgift. Det är oroligheter i på Cypern, och FN inblandade därför att demonstranter håller på att forcera gränsövergångar och bråkar med FN-soldater. Vi har ett antal skadade som behöver hämtas upp på en av våra OP:n, hotel. Och det krävs totalt 3 helikopterlaster för att föra alla skadade till sjukhuset. Så att det är Rednecks jobb att flyga skadade mellan hotel och Nicosia General Hospital, som ni kommer se utmärkt på kartan här strax. Och Abba och Roxette har som uppgift att eskortera en response team som ska stärka upp gränsövergången där bråket sker. De här måste ju köra en bit för att komma fram. Och då har aktivister satt upp en massa såna här vägspärrar genom att dra ihop en massa bråte och satt eld på. Och för att inte soldaterna på marken ska behöva bråka med demonstranterna, så är vårt jobb att flyga in lågt och så att säga blåsa sönder de här skräphögarna så att elden slocknar, och så även då förhoppningsvis skrämma iväg demonstranterna så att de här vägspärrarna så att säga upplöses. Och vart efter vi gör det så kommer konvojen att avancera. Det kan hända att det finns folk som inte gillar oss som gömmer sig i de här demonstrationerna och sådär. Men vi får inte använda vapen annars än i yttersta nödfall. Om det är så att vi inte kan så att säga fly, så får vi försvara oss. Men eftersom vi är helikoptrar så kan vi ganska lätt förflytta oss om vi blir beskjutna. Och i första hand så ska ju kriminella på marken bekämpas av då myndigheterna från Cypern, cypriotisk polis så att säga. Om inget annat sägs. För alla flights så kommer det dyka upp meddelanden uppe i övre högra hörnet. Såna här textmeddelanden, och de brukar föregås av en sån här liten radio beep. Så att det kan vara bra att ha koll på vad som sägs där, för det är en del av det gäller olika flighter. Till exempel så står det hur många helikopterlaster som har plockats upp och hur många helikopterlaster som har levererats till sjukhus och sådär. SF lämnar flygfältet.
arbetet taxar till banan. Det kan ju hänga på. Red Nexec 3 är i luften, följer efter 1-1. Jag har uppfattat, dra iväg till sjukhuset, då landar vi när de är klara igen. Har en känsla av att våra vapen avskräcker fienden något från att göra någonting drastiskt. Andra lasten är avlastad till sjukhuset.
Rednex 1-1 har observerat ett fordon som står i en korsning nära en folkmassa. Vi går ner på lite lägre höjd och ser om de ni har eldtillstånd på den. Varning, det har varit manhattskyttar där. Ja, vi verkar inte bli beskjutna nu i alla fall, men jag uppfattar att vi har eldtillstånd på den Land Rover. Manpelsen i och de har precis gjort en sväng här så det går inte jättefort. Om några minuter så är de inne i stan där, förmodligen. Kjuru har virtuellt på en kraschad helikopter typ Heinz. Är det en av våra? Ja, det är en av våra. Det var Big Brother som rapporterade in att de kraschade med någonting. Okej, behövs upplockning av Sandras besättning eller sköter konvojen det? Har vi några resurser som har kollat att det inte finns några hinder inne i stan? Rednex 1-1 flyger genom stan just nu och det finns folk massor i korsningar inne i stan. Rapportera in eventuella konstigheter som ni kan se. Rednex 1-3, vi har räddat
till besättning. Man ser demonstranter på västra sidan av stan vid en T-korsning. Även ett gäng demonstranter mitt inne i staden vid en annan korsning. Rednex 1-3, vi har plockat upp stansad besättning från kraschad Hind och rör oss iväg igen. Två bussar står parkerade på ett märkligt sätt mitt emot varandra i södra delen av stan. Rednex 1-1, tar i söndag på befannan. Vi har en Rednex flög precis förbi den platsen. Ja, Rednex 1-1 har visuellt på de två bussarna. Rednex 1-3 med Big Bob Rob, det är vägen. Bussarna på fälten. Ja, precis. Det är två vita bussar med någon blå trim på. Rednex 1-3 tar upp akten på konvojen och ser till att ingenting flyger sig på den bakifrån. Roxette, har du samband med Rednex 1? Svar nej, jag håller på att få kontroll över min tipping. Alldeles framför lastbilen, mellan lastbilen och dig, så har en Huey som står och hovrar. Vilka förlorade vi? Konvojen är under beskjutning. Behövs ju en kvinna som faller till marken i stan. Roxette, har du ögonen på ambush-platsen nu? Ja, men min vapensystem skruvade lite, ge mig en sekund. Du trycker ner fientligt upp åt konvojen. Danger close. Jag går in på högervarvet och låter den skytten ta resten. Är observanta på egna enheter i zonen. Jag fattar att vi lägger danger close. Det är lite för mycket stat för mig att kunna se saker.
Ett luftvärnsfordon och en jeep utslagna i området. Jag såg ingenting mer. Nu kostar jag Redneck 1-1, tack för bana 3-2. Jag fattar.